Hej, hjärtligt välkomna till dag nummer... Ja, min 24 dagar av Christmas, och idag så ska vi köra lite så här. Jag ska slimma mina julklappar. Jag har dock inte köpt alla julklappar än, utan de kommer lite sisådär. Men jag har köpt de flesta av mina julklappar nu. Jag tänkte jag ska slunga dem här som jag gjorde förra året. Så jag ska länka förra videon här eller här, någonstans i mina hörn. Och sedan så ska vi se vad vi har köpt till min familj och nära och kära. Som sagt, jag ska säga allt är inte klart än. Och om ni har en liten misstanke om att jag köpt någonting till er, eftersom det kanske är mamma, pappa, någon nära kompis, så borde ni inte kolla. Eller om ni vill få surprise förstört så kan ni kolla, men annars kommer det att inte kolla på videos. Men hjärtligt välkomna i alla fall. Och första julklappen, det är ett par stycken, 3 stycken ölglas till pappa. Och grejen är att jag, nu får ni inte tro att min pappa är alkoholisten, som verkligen dricker öl och bara denna han gör. Utan han dricker andra saker med. Men han tycker öl är gott och han tycker det är kul att testa på nytt. Vad är då roligt när någon som verkligen gillar öl får 3 stycken olika ölglas. Liksom det 3 olika. Och tydligen så ska det ge olika smak och det ska tydligen passa till olika öl. Och jag som inte dricker öl har ingen koll, men tydligen ska 3, alltså den här ska passa till någon slags och det ska ge någon slags smak och det ska skumma olika mycket. Men jag vet inte, men det första julklappen är till pappa i alla fall. Men det jag tycker är viktigt i alla fall när man slår in julklappar, det är att allting är väldigt fint och det är ett samma tema liksom. Alla får göra som de själva vill och vad de själva tycker är fint. Men om man ska fråga mig personligen så tycker jag att allting ska vara fint, jämnt. Alltså man ska kunna se att om man går ut av alla de här paketen är från den här personen. Och nu gjorde jag för mycket papper, men det löser man genom att vika lite så här. Och vika. Så att den blir lite dubbelvikt så här. Sedan viker man på den. Så liksom... Alla gillar ju olika och tycker olika. Men det jag också tycker är lite kul när man jämför typ så här. Alltså nu har jag inga konkreta bevis att visa er, men jag kan ju se själv i mitt huvud att man har ju blivit bättre med tiden. Alltså liksom när man tänker efter när man slog in julklappar när man var yngre och sen för några år sedan och sen typ så här förra året och nu. Alltså allting blir ju mycket snyggare, bättre och samtidigt så har man ju lite mer tålamod och liksom teoretiskt sett så blir man ju, alltså borde man ju vara bättre än man blir äldre, för liksom när man var yngre, man var, i alla fall jag var ju halvt handikappad som ung, liksom jag kunde ingenting, liksom jag kunde ju typ såhär ramla på typ ett mål. Alltså, då har vi kommit så här långt på första steget i alla fall. Och jag tycker kombinationen guld och silver är en väldigt fin kombination, så att jag kommer ha guldigt papper med lite, vad var typ ska man säga, juliga hus på, ganska fin, ganska nice, lite juligt hus, och sedan silverpapper som är lite glitterigt i sig. Min stora dilemma det är ju bara att jag skulle råka köpa för lite inslagspapper, men det lär vi ju märka och se vad som händer och sker. Och sen så älskar jag verkligen att göra så här och för att liksom få dem så här curlade eller vad man ska säga. Jag verkligen bara, och sen så gillar jag verkligen det här ljudet. Man bara Och sedan liksom man har ju lärt sig lite saker med tiden, likadant när jag jobbade på Lyko som jag tyvärr inte jobbar kvar på. Och liksom det kanske jag ska berätta om någon gång, men det är inte läge för det just nu, för ni ska vara lyckliga för det är julen. Och så har jag även lite stickers som är både guld och silver. Och sedan för att avsluta allting så har jag köpt så här fina stycken julkort. För innan har jag haft sådana här tråkiga plasma bara på så sitter de fast och liksom nu är det kartong eller lite papper och lite guldsnöre och så står det god jul och lite rent, så jag tänker att det kan bli lite finare än tidigare, eller? Och då är jag bara skriva, det stod ändå god jul, så kommer jag skriva pappa önskar Fredrik. Ja, det är så kul. Varje år så är någon i min familj jultomte ska säga god jul för babababa till och det önskar babababa. Och jag stavar alltid mitt namn fel. Alltså jag vet inte hur många gånger jag kommer där och det står inte Fredrik utan så Fredrik. Jag glömmer ett R. Hur glömmer man ett R i sitt namn? Och liksom minst hälften av paketen står det Fredrik på. Man bara, Fredrik, du är så jävla dum i huvudet. Men vad ska man göra? Och då har vi slutresultatet av första paketet. Det är lite guld. Och nu hänger ju snören så ful för liksom de hänger ju bara ner. Men det ligger ner mycket finare. Och så hänger ju god jullappen här till pappa. Och man blir bara så här lycklig själv till fint inslaget. Och det glittrar och skiner. Man bara, fint. Och nästa julklapp kan gå till min kusin eftersom att han har redan sagt vad han vill ha. Och jag bara, vad önskar du dig? Och han bara, jag ska fundera på det. Och han bara, nej men jag vill ha ett alfabet. Och jag bara, ett alfabet? Av allt du kan önska dig så vill du ha ett alfabet. Men om han vill ett alfabet och alltså och när jag tänker efter så liksom så stämmer det ganska överens hur han är som person att ett alfabet skulle vara ganska bra för honom. Men liksom jag tänker så ett alfabet. Men okej, så att jag har skaffat ett alfabet. Och nu återigen så är det ju viktigt att motta
rita och se hur långt papper kommer du behöva. Liksom som förut, blir det för långt så löser det sig. Men blir det för kort, då måste du antagligen ta ett nytt pappersbit och det slösar in på naturens resurser och det är inte bra. Eller så får du sitta och lappa som jag gjort vissa år och verkar så här: nej, jag vill inte göra om, jag vägrar, jag är perfekt. Och så sitter man där och lappar ihop sitt paket. Och så ser man typ, alltså det är ju skärmigt på sitt egna vis. Men det är ju inte kanske det mest fina jag har beskådat. Och då har jag slagit in paket nummer 2 och den här fick lite mer av ett nätsystem och så har du en liten flurulup här och en liten flurulup där och nu ska vi bara skriva det här lilla god jul för Fredrik-kortet. Sen är det här paketet klart och fixat. God jul Martin! Önskar Fredrik! En liten tradition som jag har skapat, eller tradition kanske inte ska kalla det för att det började förra året. Och då gav jag mina föräldrar julklapp och då skulle gå på bio och sen fötta middag på en varfrestaurang i Norrköping. Jag känner att de behöver egen tid, de förtjänar det och så liksom allt de har gjort för en själv så tycker jag att de förtjänar det. Så i år så har vi uppgraderats från att ge dem bio, från upplevelse.com till att ge dem en kryssning som ska vara i hela 22 timmar. Liksom tänk dig, mamma, pappa, egen tid, de får göra vad de vill, njuta av varandras sällskap och de har hela typ 3 år på sig att utnyttja det så någon gång måste de hitta tid när de kan. Och då tar vi återigen vårt guldiga papper. För jag har inget annat papper. Tjalalalalalala, guldigt papper. Jag och min familj och släkt, vi står varandra nära. Alltså man kan alltid stå nära, men liksom vi håller oss till blodsband. Det är vad vi gör. Blodsband, blodsband. Sten för sten bestiger vi stenberget. Men det är faktiskt små miner och sätter. Faktiskt. Jag lovar, det är faktiskt en fin present till mina föräldrar. Och nästa present är till min kära broder. Han som alltid fanns där för mig. Han som pucklade ner alla mobbare. När jag skojar, jag hade aldrig någon mobbare så hade jag aldrig någon han behövde puckla ner. Men det är en klocka från Gant. Och jag tycker den är jättefin. Alltså ser ni, den är grön och så är det metall. Och liksom, jag tycker att den är väldigt stilren och fantastisk och väldigt fin. Och det som är jobbigt med att slå in väldigt små paket, det är ju att man bara, det kommer bli för mycket papper hur man än gör, hur man än vrider och vänder sig så blir det alltid för mycket papper. Och det vill ju bara lösa genom att vika som precis som jag gjorde så löser det sig. Jag löser allt. Och sen så tar vi lite mera glittersnöre!
Och nästa present är till pappa och det är ett paket sockor, eller till hela tre sockor. Min pappa förtjänar inte ett par, inte två par, utan förtjänar tre par sockor. Och det är lite kul så här, för det är Happy Socks, jag vet inte om det är de Happy Socks är. Men Happy Socks är lite så här roliga, lite mönster. Jag vet dock inte riktigt om jag ser ut och står black and white, så det kanske är jättetråkigt. Så kommer han där och jätteförhoppningar. Han vet också inte ens vad Happy Socks är, så han har säkert inga förväntningar alls. Men han kan väl alltid behöva strumpor, känner såhär strumpor, verkar såhär slit och släng, det blir hål och så kommer en liten tå som bara flupp på lite potatis där. För att göra en lite rolig plot twist på detta så har jag skrivit god jul pappa från den bästa sonen. Och då ska han få se vem tror han, eller tycker han är den bästa. Det kommer såklart, han kommer tycka att det är min bror, men då kommer det bara, nej det är jag som är den bästa. Eller, är jag inte med, pappa? Vi börjar ju närma oss slutet av denna paketresa, men vi är inte riktigt i mål än. Vi är här, målet är här. Och vi ska snart trippa ihop till en gemensam avslutning, men vi har två eller tre paket kvar. Men det finns mer paket, de är inte bara införskaffade än. Utan jag känner att man får ta det lite chill. Jag kan inte vara klar med 100% av mina julklappar redan i november. Eller kan man då? Jag vet inte. Men nu har vi fallit på Björn Borg-kalsonger som är till min kära bror. Han älskar Björn Borg-boxer, det är det enda han använder. Man kommer bara behöva tryck. Det finns bättre saker. Men om han älskar Björn Borg-boxer, Fredrik fixar Björn Borg-boxer. Jag fixar. Fredrik fixar allt. Min största förhållande är slående julklappar där typ, tänk om man typ kommer så här långt, man har sagt ingen, har sagt ingen film, eller kommit ännu längre till hela klar, och så kommer man där och bara, vem var julklappen tydligen, vad ligger det i, och så kommer man där och bara, alltså det har hänt mig flera gånger ibland, inte idag, men ibland annars när jag slått in, så kommer man där och så bara, alltså jag minns inte vem jag slagit in till, händer er också, eller händer det bara mig, jag vet inte. Och då har vi kommit till sista paketet som är en halsduk till min kära moder. Alltså ni kanske tycker att den här färgen är groteskt ful. Och om ni tycker det, jag håller med, jag förstår det helt. Men det är mammas favoritfärg. Och tycker hon om den så mycket, då känner jag att, och jag hittade den här fina halsduken, den är jättefin. Den är, jag vet inte ens vad det är för kvalitet, vad den är gjord av, men den är säkert jättefin. Hon kan få den då för att, som sagt, hennes favoritfärg typ. Den här är typ någon grön konstig färg, hennes favoritfärg. Man kommer där bara, mamma, du har dålig färgsmak. Och för att paketet ska ta mindre plats så tänker vi dela det på mitten. Och sen trycker ut all luft. Bort. Så ska vi skriva god jul, mamsen. Men vi har köpt in 8 hela stycken, vi har slått in 8 stycken. Vi har några kvar att slå in, vi har några kvar att köpa. Men jag känner att det får duga och räcka för idag. För nu måste jag verkligen äta för jag dör av hunger. Så får ni en jättebra dag. Så får ni ha det, syns vi imorgon. Puss och kram, glöm inte gilla, kommentera, kolla någon annan video. Någonstans, bara tryck någonstans vart ni vill eller ingenstans. Helt upp till er, puss och kram.